100 dagar sommar. Ta en kall öl i värmen. Mix Megapol. Jag har hört på radion idag att vi har solsken över hela vår stad. 100 dagar sommar på Mix Megapol. Mix Megapols sommarturné i samarbete med Circle K, butik och drivmedel. Take it easy. Sommartopplistan sänds varje dag klockan 15 på Mix Megapol. Och du som lyssnar i Malmö och Lund måste rätta in en ny frekvens den 1 augusti. Då ska du byta till 106,7 för att fortsätta höra Mix Megapol i Malmö och Lund. Alltså, kom ihåg, Mix Megapol flyttar till 106,7 den 1 augusti. Antingen hittar du oss ute i Sommarsverige eller ska du rösta på mixmegapol.se.